Då ska jag vara klar, tror jag. Ja, mer ready. Jag backar inte längre, Hammar. Ska vi köra? Yes. Go, go, go! Där, han kommer med den här strålen där, vid hammaren. Jag vågar inte hugga för mycket. Försöker rensa lite bakom er. Det är man ju stuck. Yay! It's been defeated. Jag fick flaggan. Fick du achievementet, Wickman? Jag fick ingen flagga. Jag fick en flagga. I din packning. Jo, jag fick en flagga där, men jag fick inte survivor preview. Jag fick den. Veteran survivor. Jag tänkte precis backa tillbaka och säga, ska vi ta tur? Hur mycket skada tog ni då? Jag är nere på 4700 av 5600. 1400. Okej, du tog ju det stora smällen med andra ord. Då är frågan om vi nästan ska få hugga själv och vi försöker hålla undan alla de här små bakom. Ja, men... Eller ja, vi kan ju hugga några hack i början. Ja, precis. Vi kan börja hugga i början och sen så lämnar vi över till dig, Wickman, eller? Ja. Jag ska bara trimma upp han igen. Typ. Går det lägga in fötterna och grejer? Jag ska... Flaggorna ska upp på taket så. Så är det då. Det ska det. Jag sitta på min kub. Och din vad då? Min kub. Vad fan, är megalodontänder kvar? Jag tycker det är så något annat. Man behöver bara 8 passan. Jag poppar med primate just nu. Oj. Vi saknar artifacts. Japp, kommer. Ska bara parkera om mig. Jag tror att jag har den här dörren, men går in i listan. Var kan man hitta den här listan nu? A survivor profile. Yes. Det är något djur jag inte har tämt vid direwolfen. I'm ready. Och något bredvid cybertooth. Fan, 2 djur jag inte har tämat. Annars är det klart. Jag är redo. Han kommer säkert komma på min sida igen. Men jo, jag är redo. Där är du redo. Ja. Då kör vi. Samla inte ner hålet som jag gjorde. Det var lite pinsamt. Jag kommer den. Det är Tina, du vet lite backa, vet man. Ni kan nog backa, det är lugnt. Ja. Kramp i fingre. Jag tror att det bara ser ut som in i spindeln där. Kramp!
nere på hälften i liv nu. Det fick du. Den säger ju nej. Inte. Men du får gå ut och kolla i Steam. Men alltså, varför ser ni sen inte Survivor Profile? Gör en del på Daddy? Nej. Nej, just det. Den här, alltså, de har fått den i profilen om man inte har gjort den för hand. Det stämmer fan. Det är som med allt. Om du tänker, det är inget djur att döda som du har dödat från djur som räknas så. Du skojar va? Så då ska vi egentligen skjuta ett skott eller något sånt på den först? Nej, du måste ju döda den med ett skott. Man ska med andra ord stå på sidorna och skjuta assault rifle. Typ. Åh, herre jävlar. Men det fick i alla fall den andra. Den som jag har klarat av, den att den är döda. Ja. Var ser man det då? Det får du ju en sån här grej i Steam. Achievements. Ja. Komma ut i Steam. Är det shift-tab? Ja. Men vadå? Så måste... Det är ju... Absurt det. Ja, men det är bara tänker, det är inget annat djur du får som du har dödat från ett djur som kommer i den där listan. Det är ju antingen tamat dem eller dödar dem för hand. Ja. Jag tror jag fick något annat djur sist vi var nere i grotta. Då säger jag, vad fan hade jag gjort den här? Men ni har ju alltid ridit på raptor eller något sånt. Japp. Men då ska... Då ska någon stå och hugga med spinot i början med, typ. Problemet är att de har ingen aning om hur långt det är kvar. Fast jag ser inte att den finns där heller. Vilken? Den där... Att jag har fått den presentationen. Den måste jag ha fått. Ja. Hur rik man jagar pirajor? Jag går i vattnet, jag är varm. Är det dit att vi ska? Ja. Hitta fan inte den här vägen. Ja, alla får inte döda den saken för hand. Assault rifle. Ja. Yeah. Fattar hur mycket skott du måste ha med dig. Rik man, du får bygga upp en sån där. Det var tjej grejen. Ja. Vi levlar mitt djur igen. Hej, daddy.